Hej Matteus. Du är här för att du har varit med och skrivit en bok som heter Skriv i vardagen. Och det skulle vara spännande att veta lite mer om dig och din yrkesbakgrund. Nu har jag jobbat inom SFI 10 år. Jag jobbar på en skola i västra Stockholm och tar hand, oftast tar jag hand om elever på kurs C där. Jag har dessutom mindre uppdrag på Stockholms universitet då och då och hjälper med att ta fram nationella prov för SFI där. Jag tyckte att det saknades lite material som skulle innehålla det vuxna perspektivet, som skulle utgå från en vuxen individ som lever och arbetar i vårt samhälle och som också behöver använda skrivandet. Kan materialet användas inför ett SFI-prov? Är det din tanke på något vis? Ja, naturligtvis. Jag tycker att det här materialet kan användas som förberedande övningar inför nationella provet på både B- och C-nivå. Eftersom det finns så många övningar här som ger den studerande ett tillfälle att träna att skriva något som behövs för att klara av nationella provet och något som behövs för att bli godkänt på SFI och kunna gå vidare. Nu har Skriv i vardagen funnits ett tag och det vore spännande att höra reaktionerna på boken. Reaktionerna är väldigt bra. Många elever är väldigt nöjda med att det finns material nu som innehåller omväxlande övningar som hjälper just det, med det att träna att skriva i vardagen. Framförallt de delar av boken som handlar om att söka jobb i Sverige har varit väldigt uppskattade. Det handlar om att kunna kommunicera på sitt jobb eller i sin vardag alltså. Ja, väldigt mycket om att kommunicera via skrift. Det är väldigt viktigt att kunna skriva funktionellt, att kunna till exempel skriva ett mejl till sina medarbetare eller till sin chef, att kunna skriva kanske en liten lapp till en granne som stör på nätterna eller att skriva någonting till sin lärare och informera om att man inte kan komma till skolan.